Mitt namn är Sebastian Lindvall. Jag är filmvetare och filmkritiker. Idag ska jag presentera den femte filmen i Goethe-instituts retrospektiva filmserie. Caroline Links Nirgendwo in Afrika, eller Ingenstans i Afrika, från 2001. Det är ett episkt drama baserat på Stefanie Zweigs självbiografiska roman. En historia som utspelar sig i ett ovanligt gränsland mellan förintelsen i Nazi-Tyskland och kolonialismens Afrika. Walter Redlich är en judisk familjeman som flytt från andra världskriget till Tyskland och etablerat sig i Kenya. Dit han i berättelsens inledning lockar sin familj för att tillbringa krigsåren på tryggt avstånd från förintelsen. De påbörjar ett nytt liv som jordbrukare, men motståndarsidan gör sig påmind genom Storbritanniens närvaro i Kenya. Snart har de bytt ett slags fångenskap mot ett annat. Och familjen splittras när männen separeras från kvinnorna. Dottern Regina, för ung för att riktigt förstå de bakomliggande aspekterna, börjar upptäcka sitt nya hem med en nyfiken och oskuldsfull blick. De vida vyerna över de kenyanska landskapen ger ett storslaget perspektiv på en berättelse som inte ryggar undan för problematik. I sin linda är en klassisk överlevarberättelse på bekant mark, men som så småningom vågar expandera horisonten och belysa ett annat slags övertramp. I detta fall de vita europeernas anspråk på afrikansk mark och afrikanska tillgångar. På 2002 års Oscarsgala belönades Ingenstans i Afrika med statyett för bästa utländska film, vilket är enkelt att förstå. Det är en vågad balansgång över historiska gråzoner, men lika storslaget presenterat som en Hollywood-melodram från den tid då filmen utspelar sig. Mycket nöje!